vildsvinen som kommer där, det är också bra. Alla är skjutbara här nära. Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra Jakt och till en av alla favoritårstider, det vill säga sommaren och spannmålsjakt eller jakt på vildsvin i spannmålen. Idag har vi med oss celebert besök i form av Daniel da Silva. Yes. Idag är den mycket trevliga podden Jägaren som vi har fått njuta flera säsonger av. Och du har ju inte gjort just den här jaktformen på riktigt. Nej, jag har jagat mycket vildsvin på lite olika sätt, men inte i spannmålen. På nära håll, vilket jag uppfattar att det skulle kunna bli då. Det som är lite speciellt med spannmålsjakten är att det är inte problem att hitta vildsvinen och det är som regel inte särskilt svårt att komma nära. Utan utmaningen är dels för könsbestämma och sen skjuter man ju i vegetation. Som regel så släpper man ju alltid ut viltet på en öppen yta. Eller liksom. Men här, ni ser, det är ju få öppna ytor. De står i spannmålen. Ja. Och då tänker jag så här att jag har ställt ut en liten låtsas pappgris här, eller sån här kanalplast. Och då tänker jag att vi smyger fram som om att vi har bestämt oss för att skjuta det här vildsvinet. Så tar du och skjuter ett skott. Och så ska vi se var det sitter någonstans helt enkelt. Lite som när man var liten och skulle sätta knorr på grisen. Fast det är liksom allvarligt. Ja. Okej, du ser pappfiguren härifrån. Men jag tänker att vi smyger fram. Vi behöver inte smyga jätteförsiktigt. Men det här skulle jag säga att ett vildsvin som står och äter, som är tryggt och vi kommer i rätt vind och har smugit in, så är det här ganska tänkbart scenario. Jävlar vad nära. Ja, absolut. Och då har du örat, ser du sticker upp till höger. Och så har du liksom pucken på bogen över. Väljer du att skjuta ett skott i bogen på den här. Ja, bra. Då går vi fram och kikar. Precis. Jävlar vad högt. Du ser, det är högt. Ja, det är intressant. Det är fortfarande i lugn. Ja, du har halskotpelaren går ner så här upp och så har du, om man tittar på träffområdet så är det här. Den här vildsvinet hade ju gått omkull. Är det vanligt att man skjuter högt? Ja, det är egentligen vad det är hela poängen med det jag skulle visa här. Att du har ju någonting här som tar emot att skjuta i. Så att det är inte ovanligt att folk skjuter ännu högre. Och skjuter du här, då är risken att du skjuter i taggutskottet. Så går de omkull direkt. Och sen så risken att de från allt från några sekunder till en halv minut reser sig upp, springer därifrån. Och då har ett eftersök som har en ganska oviss utgång helt enkelt. Så att tänka på när man ska skjuta när de står så här. Ofta har vi ju lagt ganska mycket tid på att se vad storleken är på det här vildsvinet. Det här väger ju... Är det du som har skjutit på detta innan? Nej, det är olika. Det känns ju ändå så, jag var inte ensam. Nej, absolut inte. Nej, men det här har vi haft just det här för att testa och skjuta på vildsvin. Men det här är ju typisk storlek skulle jag säga som vi vill skjuta. Ja. Så att då kan man överväga i det här läget. När man är så här nära, nu är vi på 10 meter. Det är att skjuta dem i huvudet här. Japp. Nu kommer vi skjuta med tipstrike som är väldigt blöt ammunition. Skjuter man öronroten ner här. Och det är därför använder man stöd och så vidare. Vad skulle du säga är liksom vanligaste misstaget? Jag har ju aldrig någonsin skjutit mot huvudet på ett vilt. Vad är liksom den vanligaste
missen, skulle du säga? Är det att människor liksom ligger för högt upp, eller? Alltså det man absolut vill undvika är att skjuta lågt i käken om man ska skjuta. Ja. Många kan säkert ha en åsikt om att man skjuter inte huvudet. Men det är lika illa att skjuta fel här som att skjuta fel här, enligt mig. Och har du den ammunitionen vi har, stöd, nära håll och så vidare, så är det här väldigt... Öronroten då, ja, liksom. Men är man det minsta osäker så självklart så skjuter man här. Men det finns ju en risk. Sen kan man ibland att de kommer ut i ett sprutspår. Om vi ställer att de går och äter där, då får du ju helt plötsligt, då ser du ju helt plötsligt mer av vildsvinet om det går här. Och då kan det ju vara lättare att skjuta rätt. Det beror väl lite på vad vildsvinet gör också. För jag menar, bogen står väl oftast lite mer still än vad huvudet gör. Ja, de har ju inte så mycket hals, ett vildsvin. Nej. Alltså det är inte som det är inte som en hjort som kan göra så här. Men det de ofta gör, vi kommer ju förmodligen se det här sen, det är att de står och så drar de så här. Tar de axeln upp så här. Så, och så hör man, du kommer höra dem smacka idag när det är tyst på över 100 meter. Det låter som... Och då kan de stå så här och tugga uppåt. Då får du upp huvudet också. Och så att du får väldigt tydligt och fint. Liksom. Men det där kommer ge sig självt. Och det är liksom... Det som är allting. Känns det tveksamt, men då låter man ju bli. Och du känner ju mig, du vet att jag är liksom ingen skjutgalning. Så jag tar det lugnt. Ja, och det där som sagt. Jag är väldigt trygg med att gå ut med dig. Så låt oss se. Ska jag prova att skjuta här då? Det kan vi också göra. Och sen ska vi prova vad som händer när man skjuter igenom vete med... Det här var ju övningsammo. Ja. Nu skjuter vi med tipstrike som vi ska använda idag. Som är liksom då den här lite mer expanderande kulan som är bra. För det kan ju vara 10 vildsvin. Och skjuter du ett lungskott bakom bogen kan de ju gå 30-50 meter. Och det kan ju vara ganska stökigt här ute att hitta. Så det är så skönt att få omkull dem. Och därför är det bra med lite mer expanderande. Och skjuter de i huvudet så blir de garanterat på plats. Så. Men så vi ställer upp den, så provar du att skjuta ett skott där. Yes. Och så ska vi också ha de här andra skivorna som vi ställer upp. Grymt. Det är ju perfekt. Den där är ju knalldöd. Du ser, här är ju hjärnan på... Och här är roten på örat. Man ser ju lite dåligt på den här bilden, men örat är ju så. Så ska man skjuta huvudet ska man skjuta absolut sådär. Bra. Nu så här tänker jag, vi provar också bara för att se vad som händer med kulan. Vi tänker vi ställer dem så här, och då ser du ju så att du kan syfta ner en bit. Ja, bra. Så jag kanske skjuter här först och så nästa här. Men först att vi får nu som nu ungefär, att du får liksom kulan att gå igenom förbi några ax. Yep. Och sen så tar vi att vi skjuter så att du får kanske 1,5 meter med vete innan, så det blir lite mer vete. Bra. Fan vad intressant. Det här tror jag är väldigt få människor har testat. Skjuter på vänstra först och så att vi liksom går igenom 2-3 dess med vete innan liksom, så att det blir... De var rätt högt upp. Ja. Och så ska vi backa lite då, så vi får ännu mer på nummer 2 då. Ja. Ska jag skjuta på den högra då? Ja. Ska jag gå ner lite också? Ja. Det träff i alla fall, det såg vi. Det här är ju intressant. Ser vi, första har ju inte hänt någonting. Andra har ju träffat något. Ja, där hade jag liksom ett i... Ja, då har du ju en tydlig expansion. Den har ju inte kanske vikt av så mycket. Nej, alltså jag siktade där. Så jag siktade för att kunna se skillnad då. Men den har ju tydligt... Ja, den har ju expanderat. Tydligt expanderat. Undrar vad tror du det gör med själva impacten? Alltså energin. Ja, alltså nu är vi ju så på korta håll. Ja. Så jag skulle säga att skjuta... Man ska ju alltid undvika att skjuta igenom någonting. Ja. Så jag skulle ju inte skjuta genom
så här mycket som vi gör nu. Men det kan ju hända. Det dör ju vildsvinet, men du tappar energi. Här ser vi ju tydligt att det har ju träffat något och börjat liksom tumla i luften. Och den är ju expanderad och har ju slagit i båda. Och här hade jag nog 1,5-2 meter vete. Ja. Och på den här... Där hade jag ju, här någonstans. Ja, precis. Så det var ju liksom 1,5 meter. Så att ett sånt här veteax är ju... Det är ju lite viktigt. Framförallt är det ju lite motstånd. Det är ju 1 centimeter av någonting. Så att det ska nog inte likställas med ett grässtrå. Som är ju förmodligen viker av luften från kulan. Men här händer ju någonting. Verkligen. Så att tänka på. Tänk att du ska hålla ner på siluetten av ett vildsvin. Ja, det vill säga, skjut inte bara på det du ser här uppe. Utan man får tänka ner lite lägre. Träffområdet på ett vildsvin är ju mitten och neråt en bit. Alltså det ligger ju lägre kan man ju säga. För du har ju mera taggutskott på ett vildsvin än på en hjort till exempel. Och sen på det här, skjut inte igenom för mycket vegetation eller vete. Så att man försöker ha en liten lucka, sprutspår. Så att det inte blir det här, skjuter igenom mycket innan. Bra. Ljusa stammen. Nedanför den i stort. Det kan vara flera, jag såg inte tydligt där. Det är ett koppel som kommer nu. Japp. Där kommer jag sucka med kultingar. Eller? Nej. Där är riktig bjässe, den sista där. Ja. Vi behöver komma upp närmare ändå så att vi fortsätter upp och ha lite låg profil. Vildsvinen ser ju förvånansvärt dåligt alltså. Så att de ser absolut inte oss på det här hållet. Så det är liksom rörelser såklart, snabba rörelser. Men annars ser jag väl. Har du kunnat könsidentifiera? Ja men alltså det är ju... Om man bara har en grupp så här så är det ju inte 4 galtar liksom. Utan det är alltid hondjur med fjolingar. Och sen så kan det ju vara en galt med. Det kan absolut gå en stor galt med ett sånt här gäng. Men det är liksom, man ska absolut inte utgå från de stora i galtar. Många vildsvin, då är det oftast hondjur som går i grupper. För galtar lever liksom inte i grupper så. Men det här såg ut att vara liksom typ 70-80 kilo skulle jag säga. Ja, men precis. Och det man ser, det du ska titta på. För det kan alltid vara svårt. Du vet ju inte hur högt veten är där borta. Så ibland lurar man sig att de är mindre än vad man tror. Men om du tittar på svansen så, om det här är svansen på ett vildsvin så när det är styv svans så att det liksom inte viftar någonting, då har den inte fått den här borsten. Då är det ofta yngre vildsvin. Men så fort du får den här upplevelsen av svansen, då är de 1,5 år gamla. Fan vad de har det bra där nu. Ja. 1, 2, 3, 4. Nu har vi inte jättelångt kvar till att faktiskt kunna skjuta än om man vill. Så det är inte så svårt att komma till att skjuta. Nej, exakt. Utan vad är det för någonting? Vad är det rätt? Förutom att vi har hus och så i bakgrunden liksom. Där är en mindre. Mitt i. Ja, exakt. Ser du den? Där springer något. Som går rätt snabbt. Ja. Ser du att där ser man ryggen på. Ja.
Så jävla stora är de inte. Den som går i vänstra spåret nu är inte så där vansinnigt stor. Du ser den. Det kommer en motor så här. Den där, ja, nu kommer. Är det små kultingar? Ser du kultingen? Nej. Ja. Den är ganska stor. Ja, den där bruna, alltså den gråa hittar med. Ja, exakt. Men det är ingen kulting, men titta på svansen på den. Ja. Men vad kan det vara som 40 kilos gris? Jag ser dåligt härifrån. Men den där såg faktiskt skjutbar ut. Den lilla grå. Men det är smått med. Det kommer stora små bakom. Jag tror de vinkar vittring. Ja. De där två. Det där kan vara skjutbara vildsvin. De där är liksom lite korkade. De reagerar inte på att de stack. Men ska vi försöka ta dem i gatan och kommer? Ska vi gå Alla vet det är alltid nu varnar suggan där uppe. Så står de och lockar på sina. Om de inte reagerar, då är det liksom typiska fjolingar. För att de ska vara, en sugga är alltid oerhört på. Så hon är ju inte nöjd där uppe nu. Nu går de i slänten där uppe, ser du. Och så väntar de in. Man hörde ju det rasslat, det kom kultingar efter. Så det är liksom, jag tyckte de sprang där. Då kunde man se på den som var grå som vi pratade om här. Den hade ingen så kort svans, så den var nog skjutbar. Det kändes som en årsgris. Ja, men du vet, att skjuta den i en grupp med svarta, där det är kultingar. Då är man ju... Undrar nog vad fan morsan tog vägen. Nej, det där är samma sak. Den historien. Det är nog en kompis med sig också någonstans här. Där. Jag tror de får vind av oss nu. Vinden vänder. Det snurrar ju alltid så här. Jag ser det där. Den främre där. Den är klart min. Den högra? Ja, den högra skulle nog kunna ta alltså. Ja, den bakre är skjutbar. Ja. Vi får se var de tar vägen. Hänger på. Kommer den? Vad menar du? Gör dig redo. Ja, ska jag ställa mig upp? Ja. Smet ut. Smet ut där. Jag tror det är för sent. Kunde jag ha agerat på något annat sätt? Nej, absolut inte. Alltså det är lite så här i början. Det är ju första kvällen vi är ute för i år. Och så man lär ju känna grupperna lite och sen behöver man behöver fräscha upp lite också. Liksom vad som är vad. Men det här är ju också en kombo av kulfång var bra på väldigt många platser. Men däremot så har vi husen. Så vi ska vänta in dem. Och den första gruppen, det var ju ett par i alla fall som var lite större. Men det kändes som att... Det var suggor och kultingar, men sen var det kanske någon skjutbar där. Ja. Förmodligen.
Men det är så här, det här stället har alltid varit svårt att skjuta på för att det är en gryta. Så även när vinden kommer in. Det var så jävla tydligt när man känner hur vinden är fast på. Ja, man bara så fast snurrar det och då vet man att nu ser man det tydligt. Är det då supertydligt vad det är för grupp? Att det är så här, men det är en sugga och 4 fjolingar. Då stannar de ofta någon gång så kan man vara med och skjuta. Men om man inte vet så här och det är kultingar, då får man låta bli. Och så får man... Men de här kommer det vara vildsvin igen. Exakt. En timme eller 2. Så det går en sväng. Ja, vi kör vidare. Kul. Det här är skitroligt. Ja. Älg och vildsvin i samma liksom. Det är så jävla sjukt. Om vi backar lite kan vi få in alla i sitt kikarsikte samtidigt. Ta ett av vildsvinen. Så här. Ta det bakre så har du en bra kulle. Det bakersta? Ja, de går ihop 2 stycken. Ja, det är en mindre längre bak. Man bara stannar. Nej, det går inte att skjuta nu. Nej. Jag tar dem där ute sen. Ja, men då vet vi att vi har 5 fina. De där är bara skjuta. Ja, de är skjutna. Ja, absolut. Det är bara skjuta vilken som sen. Så att det där är bara att de går ju i kanten där nu. Vad bra att hjorten då försvinner lite. Det är ju så här, vi har ju liksom en förvaltning som inte är så här. Vi är ju inte förvånade om vi ser vildsvin. Utan det är så här, vi skjuter egentligen bara brungris. Vi vill ha stora galtar. Besömla stora älgar eller någonting för att en stor galt, han förstör ju inte så mycket mer än vad ett halvstort vildsvin gör. Men han är viktig för att liksom hålla koll på brunst. Och få om man stora galtar och stora suggor, då blir det ordning på grisningen. Det är därför vi låter dem vara. Sen så tillåter vi att skjuta en riktigt stor galt på drevjakt för att det är kul att få skjuta en stor. Det gör att vi kan skjuta några sådana där 150 kilo. Ja. Den har sett något, men står bara still så kommer den lugnare. Där ja. Ser du något? Till höger hitom. 7-8 meter hitom. Där är någonting. Där är. Från den stora? Ja, det är en till vänster och en till höger. Jag ser den till vänster. Du tittar i där. Då kommer du se han liksom käkar så här frenetiskt. Det är ofta fjollingarna. De liksom lite mer ihärdiga i sitt ätande med en stor. Den är så här, lite lugn. Vänta, stå still. Stå still. Kan jag röra mig? Nu jagar han bort dem. Det där är med stor sannolikhet en galt som man tycker de är jobbiga. Kom. Svårt att komma åt dem alltså. Nej, vi måste bara närma. De är så inne i sitt ätande nu så länge de inte får vinddag
Det är en häftig upplevelse alltså. Ja. Ja, men det är ju det här som är grejen. De är till höger där. Så precis i högerkanten på den runda busken. Där ja. Jag ser att det rör sig i alla fall. Stämmer den hitåt, den där stora? Ja, men det är struntar i den. Jag tänker att den kommer trycka i. Ja, kanske. Men de kommer härja runt liksom. Det gäller bara så att helst vill jag få galten eller och vända sig om så han inte tittar hit. Och då ställer vi oss upp och gör oss redo. Och sen är det bara att gripa en så fort vi kan. Ja. Sticker ner sakta redan du har den till höger. Sakta. Den är. Då har vi de här 5. Det är 3 stycken här. Det är inte som en bra läge riktigt än, men de är här. Det är det gänget. Vi har en mitt för galtens rumpa. 2, 3, 4, 5, 6. Det är nog hela det här gänget. Så det är inte den stora. Ser att det kommer fler där? Nej. Nedanför den stora. Jag ser något litet som rör sig där. Jag ser 2 öron. Ja, precis. Det är flera vildsvin där. Låt dem bara komma närmare. Den tydliga där, det är ju den galten som var på fältet som har gått ut nu. Det låter vi vara. Då kommer det komma en här till den. Zooma bakom. Där och gå upp på vägen. Där. Där. Uppe på vägen till höger, Daniel. Den som går åt vänster. Den mindre, den kan du skjuta. Den bakre? Den vänstra. Den vänstra? Den går åt vänster hela tiden. Okej. Den som vet. Stanna nu. Ja, den kan du ta. Fuck. Ta den. Ta 2 stycken där. Så var det en hit och var den bortre stora också. Eller 2 stycken. 2 stycken. Nu bara få den lilla luckan så att man kan se huvudet. Här är ett helt gäng liksom. Ja, det är minst... Men jag ser liksom bara små svarta prickar ibland. Ja. Nu kommer det jättenära. Kommer rakt ner där. Gå åt höger. Bra. Repetera. Men repetera. Säkra. Upp med bussen. Snyggt. Det sjukaste jag varit med om. Alltså, vad fan. Förstår nu vad... Men du, fan vad sjukt när skottet gick också. Alltså, det rasslade överallt. Det var ju 40 grisar som sprang omkring. Vad fan? Nej, det var faktiskt 9. 9, okej. Ja, du har koll. Ja, Daniel, hur känns det där då? Det känns bra. Alltså vilken jävla nära upplevelse alltså. Ja, visst är det häftigt? Det är så sjukt häftigt. Vad var detta? Det var ju 7 meter kanske. Ja. Vi hade ju dem hela tiden på 15-20 meter. Det var ju... Just de små brungrisarna syns ju knappt.
i vetet. Men då och då så glimtar de ju till. Precis, men termiska blir bra, för då kan man... Ja, gud ja. Nej, men den här hade jag koll bra på liksom. Ja, nej, men där hade jag inte... Jag hade ju liksom inte skjutit om jag inte såg tydligt. Men i det termiska så var det väldigt tydligt. Men sen här, om man då ska dra en liksom lärdom av det här. Ja. När vi såg dem tidigt där. Visst, vi hade kunnat skjuta en av dem för att det var 5 skjutbara. Men så rann läget ifrån oss med huset och sådär. Ja, exakt. Och då vet man, så kom 2 till. Ja. Då vet att de 7 är här. Ja. Och så utifrån liksom hur de betedde sig. Och då är det här tydliga... Det var faktiskt 2 galtar här. Ja. Och tydligt är att en galt som bara springer och motar, så han är bara tycker på de bara jobbiga. Ja. Då vet man okej, det är en galt med stor sannolikhet. Och så är det här ett gäng juniorer liksom. Ja. Och då behöver man inte fundera på vilken, utan då är det den som ger bäst läge. Och så kom den här ju bara rätt in. Och du vet, när han går här, han ser ju inte många meter bort. Nej. Så att man kan ofta skjuta dem på bara några meter, så kommer de liksom i stort sett. För den kommer ju rakt emot oss och så svängde den lite. Ja, vad kul. Nu, det här är liksom... Det här är spannmålsjakt. Det är som här absolut jag bäst, liksom, alltså. har trott. Tack snälla för upplevelsen. Men alltså, jag måste säga så här att ja, det var häftigt att vara nära vildsvin. Men en av de häftigaste upplevelserna jag har haft, det är när vi kommer ut hit och det står 4 älgar. Det står 5, eller en jättefin kronhjort och en hel drös med både handjur och hondjur. Och sen så ett rådjur och så typ 7 vildsvin. Ja. Alltså på en plätt som är, vad är det? 100 gånger 100 meter. Alltså helt sjukt ju. Välkommen till Sörmland. Tack. Fan alltså. Den högra? Ja. Står ganska snett nu. Fan, nu står han fint. Jag ska bara få igång den där. Jag tar den så fort den vänder upp. Går den rakt emot oss? Nej, fan också. Det är nog närstrid istället. Sa du? Kan jag ta den som står där? Nej. Ja, du kan ta vilket som. Okej. Mitt för älgen. Precis när vi skulle börja dra ut den bröngrisen som vi fällde så kom det ut 3 stycken till rakt emot oss. Jag hann inte få läge innan de kom in i det höga igen. Och nu har de dratt iväg lite grann. Fortsätter vi så kommer vinden ligga lite kast, men jag tror att vi kommer fortsätta att trycka oss mot dem och så får vi se vad som händer. Det går med sprutspår där framför oss. De är på 25 meter. Går sig fram och tillbaka. Du hör dem prata, eller hur? Ja. Känns som att det blir fler. Ska jag ta om jag får läge? Ja. Jag tycker det. Man ser lite lite än så länge. Men du kan absolut skjuta någon av dem. Sa du? Det har blivit fler. Eller så är det inte samma gäng, men det här är fler än 3. Men de är skjutbara. Kommer ut dem på vägen nu? Ja, nästan. Jag skulle nog vilja gå närmare nästan. Vad sa du? Det är den stora, va? På vägen? Ja, de är skjutbara allihopa. Vi går närmare. Vad sa du? Vi går
Ladda, säkra. Säkra. Snyggt. Tack. Den här är lite mindre, va? Ja, lite mindre ändå. De måste vara födda... Ja, vadå? December kanske? Ja. Eller sent i höstas. Fan vad häftig jakt detta är alltså. Det är helt sinnessjukt. Ja, det är verkligen... Och man liksom... Det som är grejen är att det gäller ju att läsa situationen och viltet. Nu har vi ju haft... Vinden ligger liksom stadigt. Så du kan ju vara på 5 meter och de har inte en susning om att du är där. Nej. Och så när de är så här i trans och börjar käka och bara käkar, då är det bara liksom att... Man märker ibland att... Och det där är vanligt minst att man blir lite hetsig på slutet för man vill ta de där sista stegen. Men verkligen så bara väg varje steg. De har inte märkt oss. Nej. Och så bara läget komma liksom. Så det är väldigt lätt att man pajar för att man blir hetsig. Ja. Men här var ju så tydligt, för den, alltså det är ju svårt när de är i vetet. Man får ju liksom små korta sekunder liksom på sig. Men den här gick ju faktiskt upp och ställde sig, så den såg jag väldigt tydligt. Man ska inte ha för bråttom, för lägena kommer. Ja. Så det är större risk att man röjer sig för att man får bråttom än att man så bara... Och så, nu kunde man ge tid att höra att så här, det är inget smått med, man ser hur de beter sig, så här, men då blir man säker på att det är rätt. Liksom. Ja, det här kändes väldigt bra. Ja, nu har vi ju 72 klockrena. Sen rör sig. Så där är. Det är en större. Ja, det är en stor. Den som kommer nära är också skjutbara. Alla är skjutbara här nära. Nej, den står här. Ta den där dörren. Bra. Perfekt, en liten gylta. Bra. Kan inte vara bättre. Nej. Vad kan den väga? 60-70? Ja, men det här är väl upp mot närmare 60 kanske. Ja. Ja, Daniel, står vi mitt i vetefältet med ditt 3:e vildsvin för kvällen. Vad känner du? Jag känner en tacksamhet gentemot dig att jag fick besöka den här fantastiska marken. Vi har sett så mycket vilt. Det är ju liksom helt otroligt. Vi har sett älg och kron och dov och en himla massa vildsvin. Och väldigt fina bockar också. Men alltså det jag känner framförallt är ju att det är en jaktform som jag gärna vill hålla på med igen. Sjukt spännande, mycket adrenalin, men ändå liksom... Ja, men vi har haft koll på tillvaron hela tiden.
Men jag trodde inte man skulle ha sån koll på de olika liksom, individerna i grupperna som man har. Ja, det är lätt att stressa upp sig för att man kommer nära och tror att nu måste jag. För så är det ofta när man jagar annars, att du får ett läge när viltet är framme. Men här står de ju tryggt. När de valt att gå ut och bäta, då är de trygga och då kan man ta sin tid. Liksom. Men den här situationen var lite annorlunda än de andra två. Då har vi liksom haft dem och så har man, och nu har det blivit ljust. Så det är helt annorlunda. Men här såg vi dem faktiskt inte. Alltså vi såg att det var mindre vildsvin. För vi såg någon lite större. Och det var ju liksom, det bara rasslade liksom. Och så i slutet bara rasslade det mot oss. Det var skithäftigt var det. Ja, superkul att du fick uppleva det. För det här är ju liksom när det är som bäst, skulle jag säga. Så att, ja, men jag har liksom varit... Det har varit en fantastisk dag. Och det har varit väldigt tryggt att jaga med dig. Och alla skottsekvenser har känts väldigt sådär... Jag har haft full koll liksom. Så det har varit jätteskönt. Bra. Fantastisk upplevelse. Och så säger vi till er som har tittat, tack för att ni har tittat och hoppas att vi ses snart igen.